Naturens rättigheter och ekocidlagstiftning. Verktyg för hållbar och rättvis omställning. När vi har tänkt lite närmare på titeln så skulle vi vilja byta ett av orden här och skriva hävstänger för hållbar och rättvis omställning. I vår tid är det ju viktigt att hitta handlingar och aktiviteter och strategier som har stor inverkan på kort tid, och vi ser naturens rättigheter och ekocidlag som sådana strategier, och det är därför vi arbetar mycket med det. Hållbar och rättvis står det. Och som många känner till idag så hänger ju klimatfrågor och miljöfrågor väldigt nära ihop med klimaträttvisa. De som redan är utsatta grupper idag i världen är ofta också de som drabbas först av klimatförstörelse, som ju också leder till krig, konflikter, migration, orättvisor. Så därför är det också en viktig rättvisefråga det här, som stärker alla andra rättvisefrågor. Vi kommer att titta på det här med naturens rättigheter ur flera olika perspektiv. Det är ju förstås en juridisk innovation, och det är inte bara en god idé utan praktik i många länder. Så det är ju extra spännande med de här frågorna. Och det är också en social rörelse, ett kulturellt skifte, en lärprocess. Det vill säga, det är många människor som engageras i det. Det förändras nedifrån på många sätt. Kulturellt skifte handlar om att förändra tänkandet, synsätt och i högsta grad en lärprocess. Hur lär vi oss att leva i balans med resten av ekosystemen? Ja, och vilka är vi då? Ingrid och Nicolas Berg. Vi är alltså ekopedagoger och vi är folkbildare. Vi sitter i Dalarna, i Grangärde. Det är Nicolas hemtrakter. Jag är uppifrån Jämtland, så vi bor mycket uppe i Jämtland också, ute i en väldigt enkel stuga. Vi jobbar med lärande för hållbarhet, för vi säger, alltså vi är inte jurister. Man skulle kunna vara jurist eller biolog eller så också och jobba med de här frågorna. Det är många som har olika fönster in i naturens rättigheter, men vi kommer utifrån pedagogik, för vi säger att vi behöver ställa om oss i tänkande och så. Och vi har jobbat, alltså dels har vi en ettårig utbildning som heter ekopedagogik, att skapa fred med jorden, som vi har gjort. Vi är inne på våra tredje år med den. Vi har också jobbat med framtidens by, som man kan säga är lokalsamhällens rättigheter. Vi jobbar också med olika samarbeten, forskning. Jag tänker den här boken Naturens rättigheter, att skapa fred med jorden, den har vi skrivit tillsammans med Martin Hultman. Han är forskare på Chalmers. Vi har gjort lite material tillsammans med Världskulturmuseet, som också har sitt syskonmuseum i Stockholm. Kyrkan har vi samarbetat med, vi har gjort material tillsammans med Sensus och så. Så att vi jobbar också med ABF, jobbar vi en del, håller föreläsningar och så. Och vi tänker det här med naturens rättigheter. I boken så presenterar vi idén, för man behöver förstå vad det handlar om. Men det handlar om att också fördjupa de relationella perspektiven. För vi ska säga att vi, alltså det här, ska vi skapa fred med jorden? Det handlar också om hur håller vi fred mellan oss människor? Vi behöver lära oss att bråka på konstruktiva sätt. Och att förstå att vi är del av system. Ja, det är någon miljöaktivist som har sagt det, vi kan inte skapa fred på jorden om vi inte heller skapar fred med
jorden. Jag kan säga för egen del också, jag har jobbat med den här frågan sedan 15 år. Jag var med om att ta naturens rättigheter till Sverige i samband med att det blev grundlag för första gången i ett land. Vi kommer tillbaka till det. Så att det är en spännande resa som många har deltagit i. Naturens rättigheter, ekosystemlagstiftning, man kan se det som viktiga milstolpar, men det finns en större vision. Vi skulle kalla en jordlig demokrati. Hur kan vi bygga det här inom planetens gränser? Ett samhälle inom planetens gränser där allt levande har röst och rättigheter. Och det är då också tankegångar som kommer från en indisk författare och aktivist, Vandana Shiva, Earth Democracy. Så man breddar inte bara rättighetstänkandet utan även demokratitänkandet i detta. Ja, om det där var visionen så är det väldigt bra också att titta på nuläget. Återigen, många av oss känner till det här. Stockholm Resilience Center har länge arbetat med planetära gränser. I år så kunde de för första gången mäta alla 9 gränser som de har tagit fram och se var vi befinner oss där. Och det som är orange eller rött är alltså de områden där vi som mänsklighet har överskridit gränserna just nu. Så vi kan se att 6 av 9 gränser är överskridna. Och det pekar på att de ansträngningar vi gjort som samlad mänsklighet hittills inte har varit tillräckligt för att vända utvecklingen. Det behövs något mer. Men det är värdefullt att starta från vetenskap och forskning, tänker vi. Inte minst systemvetenskap. Vi har haft en gränslös tillväxt i världen som en sorts ledstjärna och mål. Men vi har också sett baksidan av det, att det bygger just systemkriser. Så att, och när man tar in så här fakta, det kan ju vara, dels är det viktigt att förstå det, men vi tänker också att vi arbetar med relationer till resten av naturen. Då är det också viktigt att känna efter hur känns det att ta del av verkligheten och nuläget. Vi tänker att vi behöver lära med hela oss som människor om vi ska åstadkomma hållbara förändringar. Precis. Den här bilden är lite nedtonad här. Ni fick nyss se den i lite fullfärgskala. Det här är en bok som finns med i boken Naturens rättigheter. Det här är Vättern. Det är ju taget ifrån Omberg. Det är Västra väggar. Sidan. Det är östsidan, men just den här platsen heter Västra väggar. Vättern är ju en väldigt stor sjö. Och nu pratar vi en del om Vättern just för att säga, alltså det här är ett stort ekosystem. Man kan se Vättern som en, inte bara en vattentäkt. Det är inte bara en sjö. Hela bygden runt Vättern är en livsmiljö för många. Både mänsklig och icke-mänsklig värld. Så. Och det är mycket som hotar, både skyddas och hotas. Och man kan säga så här, jag knappar upp de här. Man kan säga idag att Vättern faktiskt har de skyddas, eller Vättern skyddas av egentligen alla miljölagar som kan skydda det här ekosystemet. Det är Natura 2000 skyddat, det är med på UNESCOs biosfärområde, det finns flera naturreservat runt omkring och det är riksintressen enligt miljöbalken. Och ändå så hotas Vättern av, ja, det här är några saker, stora saker, miljögifter, klimatförändringar,
Man har fått sänkt intaget för vatten nere i runt Jönköping för att få det blir så varmt, det blir för varmt vatten att ta in till dricksvattnet. Gasborrning, gruvbrytning, man vill ta jordmetaller i Norra Kärr utanför Gränna. Man vill även, och det är inte precis vid Vättern, men uppe vid Unden så är det också, där vill man bryta kobolt, och det är också en sjö som är kopplad till Vättern. Och flygförsvaret, alltså det, man ökar övningarna där väldigt mycket, och det är många utsläpp ifrån Karlsborg. Och Vättern är en väldigt stor dricksvattentäkt. Alltså det är runt 300 000 som tar sitt dagliga dricksvatten ifrån Vättern. Och det diskuteras att Örebro står i kö för att vilja ta dricksvatten där. Mälardalen också. Ja, vad händer när man inte har sitt vatten uppe i Stockholmsområdet? Då är det Vättern man diskuterar att ta det ifrån. Och då är det också så att Vättern är en väldigt trög sjö. Så att det är inte så mycket genomrinning. Så att det är alltså miljögifter och sånt som ligger kvar väldigt länge. Men att också det påverkar hela bygden runt omkring. Mm. Då kan man ju fråga sig hur det är möjligt med den här gruvbrytningen så nära sjön, och att det kan, och att flygförsvaret och kraftigt kan utöka övningar som där också NATO skulle engageras trots allt det här skyddet som finns. Och då är det ju alltså undantag när det krävs för rikets säkerhet till exempel. Jag tänker också att det här tänket kan man applicera på sin skog till exempel, att se att vi är del av ekosystem var än vi är. Mm. Vi tittar vidare på det här, så att det finns miljölagar idag som är viktiga, men det verkar saknas någonting i dem eftersom utvecklingen har gått åt fel håll i så många årtionden trots all vår kunskap. Och då kan vi säga att dagens miljölagar på många sätt reglerar människans ensidiga utnyttjande av ekosystemen. Alltså de är skapade på människans villkor. Och syftet är egentligen inte primärt att skydda naturen, utan att vi ska fortsätta med den utvinning vi har på det sätt vi gör dem. Det här visar sig då i att det faktiskt inte är kriminellt att förstöra livsmiljöer. Man får inte direkta personliga påföljder. Man får inte ta konsekvenserna på det sättet. Det kan bli böter och så vidare för företag, men de ansvariga för besluten behöver inte riskera någonting när det gäller livsmiljöförstörelse idag. Så att lagarna är inte så heltäckande som man kan tro. Och en grundläggande syn bakom de här lagarna, det är ju då att man ser på resten av miljön och de arter som ingår i den som objekt, kan man säga. Saker att konsumera för mänsklighetens räkning. Att vi på många sätt kan göra vad vi vill så länge vi avsätter vissa områden till skyddsområden då. Men det här tänkandet har ju visat sig ganska ihåligt och inte hållbart i längden, skulle jag säga. Man kan kalla det för ett industrimodernt tänkande, antropocentriskt. Alltså vi sätter människan i centrum som en form av härskare över jorden. Istället för att tillämpa vetenskapen där vi förstår att människan är en av många arter inom jordens ekosystem. Så dagens lagar bygger inte på den vetenskap som finns idag. Man kan också se det som ett instrumentellt sätt att se på ekosystem. Alltså de är instrument för oss, för det vi vill bygga för människor. Så vad kan behövas istället? Vad skulle naturens rättigheter kunna tillföra? Först och främst är det ju då så att övriga naturen, ekosystem, hela artbestånd får status som rättssubjekt, alltså en röst i en rättegångsförhandling.
Och då kan vissa grupper representera den rösten. Ofta har det visat sig bli urfolk som lever tillsammans i de här ekosystemen och är del av dem. Att de är rättssubjekt innebär att ekosystem har en inneboende rätt att existera, blomstra och utvecklas. De har alltså inte bara ett nyttovärde för människans räkning utan också ett egenvärde. Och naturens rättigheter och civillagstiftning, där det införs så står det också över äganderätten till en mark. Så att om en markägare förstör ett helt ekosystem där så träder de här lagarna, de här rättigheterna i kraft. Och det kan bli stränga påföljder av det. Och som jag sa, det här bygger på vetenskap, systemvetenskap och en jordbaserad systemsyn till skillnad då från den människocentrerade som har präglat dagens miljölagar. Och är det inte ett instrumentellt sätt att se på ekosystemen utan snarare ett relationellt. Ja, hur har det här vuxit fram? Det är en ganska... Idag, under ganska många årtionden som idéerna har tagit form, kan börja på 1800-talet. John Muir, han var den som införde det här med naturskyddsområden, naturreservat i USA. Så där sattes frön till de tankar som senare har utvecklats till att se ekosystemen i sin egen rätt. Men det var inte bara där som saker hände, utan samtidigt tog maorierna på Nya Zeeland upp en kamp för att skydda sina ekosystem. Och de tänker väldigt långsiktigt, så deras kamp har pågått i över 100 år och den har burit frukt som vi kommer se. 72 togs ett stort steg och inte minst här i Sverige. Olof Palme lyfte det här med ekocidlagstiftning. Det var på den första internationella miljökonferensen i FNs regi. Och det berodde på Vietnamkriget. Och han förordade att livsmiljöförstörelse, förstörelse av ekosystem, skulle bli brottsligt. Samtidigt kom en bok, Your Trees Have Standing, en professor, Christopher Stone i Kalifornien, som började lyfta och formulera vad naturens rättigheter skulle kunna innebära. 89, en annan viktig bok, Roderick Nash. Han satte in de här tankarna i den stora rättighetstraditionen och visade hur naturens rättigheter skulle bli en naturlig följd av den traditionen. 2001, Thomas Berry, kosmolog, ekoteolog, filosof. Han myntar det här med jordlig rättighetsfilosofi, helt enkelt. Och 2003, Wild Law, Cormac Cullinan, Sydafrika. Han tillförde mycket moraliskt tänkande, det här med det relationella synsätten och urfolkens perspektiv. Och så blev det verklighet första gången då. Staden Tamaka Borough i Pennsylvania med hjälp av en organisation, CELDF, Community Environmental Legal Defense Fund, som kämpat mycket för lokalsamhällens rättigheter. Och som en del av dessa rättigheter införde man då naturens rättigheter på det här, i den här stadens område. Och det här är en rörelse i USA som vill skydda sig från till exempel fracking och annat som stora bolag tillåts göra. Så att det inte är antaget på regional eller på statlig nivå ännu. Ska vi förklara vad fracking är? Fracking, ja, det är ju att man helt enkelt förstör berggrunden för att få upp de sista fossila resterna, om det är gas eller olja, med mycket hårdföra metoder. Naturens rättighet är Ecuadors grundlag, så det här lilla experimentet i Tamaka Borough, det kom in på statlig nivå. Det var en folklig process i Ecuador för att förnya grundlagen. Urfolk engagerade sig starkt och såg möjligheterna i det här rättvisetänkandet, rättighetstänkandet då.
Så att det blev ett stort steg för att föra ut detta i världen. Och idag finns det många olika sorts formuleringar. Här är förslag som Bolivia har skickat in till FN. Vi kommer inte läsa igenom allt det här, men Moder Jords rättigheter kallar man det då. Det var en stor folklig konferens 2010. Också med under stort inflytande av urfolk. Man slår fast paragraf 1, Moder Jord är en levande varelse. Moder Jord är en unik, odelbar och självreglerande gemenskap som består av varelser med inbördes relationer. Så här kommer det relationella in igen. Och parallellt har det också tagits fram, eller ja, lite senare i tiden, hur det skulle kunna se ut, hur den här deklarationen skulle kunna se ut i en konkretisering i lagen då. Och det är en stor rörelse också idag världen över att få till ekocidlagstiftning, livsmiljöförstörelse alltså, att kriminalisera det. Och Romstadgan, den tar ju upp de mest allvarliga brotten för mänskligheten som hela mänskligheten behöver ta ställning till. Folkmord ingår där, genocide. Och då är alltså tanken att ecocide skulle likställas med folkmord till exempel. Och första paragrafen här definierar med ecocid avses i denna stadga olagliga eller hänsynslösa handlingar som begås med insikt att det finns påtaglig sannolikhet för allvarliga och antingen vidsträckta eller långsiktiga skador för miljön som orsakats av dessa handlingar. Det här är någonting som drivs på inte minst av önationer, för de vet ju att när havet stiger så kommer det inte finnas mycket kvar av dem. Men det är många länder som deltar i det här engagemanget nu. Vi kommer att se mer om det. Ni kan läsa mer om ekocidlagstiftning på den här hemsidan, ecocide.se. Ja, så det är lite om hur det har formulerats på olika sätt. Men vi ska väl vidga perspektiven lite då. Yes. Och ännu längre tillbaka. Ja. Bara en fråga. Ja. Här med ekocid som tillägg till Romstadgan. Men det är alltså ett förslag. Det är inte genomfört någonting. Nej, precis. Det här är förslag på deklaration och lag. Men exakt. Mm. Men det händer ju framsteg som vi kommer tillbaka till. Inte minst när det gäller ekocid lagstiftning. Då ska vi se. Ja, så vi backar lite till och ser hur det här passar in då i rättighetstraditionen. Man kan ju säga, vad handlar det här med rättigheter om? Ja, delvis att gå från objekt till subjekt. Det vill säga, jag kan inte äga någon som en sak. Jag kan inte förtingliga människan. Så det kom ju från slaveriets avskaffande då från början. Och som mänskliga rättigheter har formulerats från början så gällde det också främst mänskliga individer. Det slår ju fast då rättigheterna för oss som individer inte minst. Men sen expanderar tänkandet efterhand och så det har gått från individer till grupper. Ja, och då kan man prata kulturella rättigheter och där har vi till exempel småbönders rättigheter, urfolks rättigheter. Och där kan vi väl också säga då att Sverige har fortfarande inte skrivit på ILO 169 som står för urfolks rättigheter. Och det är ju, och jag tänker att det är ganska upprörande, vi har samer som urfolk i Sverige och vi säger inte att de har urfolksrättigheter. Ska vi se hur vi klickar oss framåt. Ja, och så har vi lokala rättigheter som vi sällan pratar om. Vi pratar ofta om det och det här är en bild som är tagen ifrån Ojnare, skogen. Det här är väl, det borde vara 2012 när det var den tuffaste kampen där.
Den här bilden har Victoria Deb Klint tagit. Hon är ekofilosof, uppvuxen, har levt större delen av sitt liv på Gotland. Och hon säger så här, vi var där för vi älskade skogen. De jobbade oerhört intensivt med relaterande till marken och det var mycket, mycket fredligt. Så, och det kom folk dit och älskade, kom och älska skogen med oss, sa de. Och så kom det mycket folk ifrån fastlandet. Och de vann. De vann. Det var, här var ju kalkbrotts... Man skulle ju bryta kalk och då skulle man först ta bort skogen. Och den var också väldigt skyddad enligt miljölagar. Men ändå skulle man göra där. Men det var väldigt att de stod där med sina kroppar och stoppade traktorerna. Och jag tänker det är ett exempel på lokala rättigheter som befolkningen tar sig. Sen har vi då även naturens rättigheter. Här är en bild från Nya Zeeland. Det här är flodsystemet, ekosystemet Whanganui. Och där kommer vi tillbaka till det maoriska folket som då har drivit fört en talan för det här ekosystemet och sagt att det här vill ha rättigheter. Och jag tror att det var 2019, va? Våren 2019 så fick det här flodsystemet rättigheter. Och talan förs, det är någon ur den maoriska grupperingen som för systemets talan. Så mänskliga rättigheter, urfolkens rättigheter, småböndernas rättigheter, det är deklarationer som är antagna av FN. Lokala rättigheter är en rörelse som drivs väldigt starkt. Kan komma bli en FN-deklaration så småningom. Men det är ju lokalbefolkningen som kan värna ekosystem väldigt mycket. Och sen då tar vi steget från den mänskliga sfären till den icke-mänskliga sfären. Så den juridiska praktiken då. Som jag sa, det är långt ifrån bara en god idé. Det har införts i flera lagar där man just syftar till naturen som en helhet. Ecuador var först, som vi nämnde, grundlagen. Och där refererar man också till ursprungsfilosofin, Buen Vivir, det goda livet. Som handlar om att leva i harmoni med resten av ekosystemen. Bolivia har antagit moderjordslag, gjorde det strax efter 2008 var Ecuador. Och Uganda, där finns det idag en miljöbalk som bygger på och som erkänner naturens rättigheter. I USA finns det, som jag nämnde, städer och även urfolksnationer som antagit naturens rättigheter på sina territorier. Och om man inte tar upp naturen som helhet så kan man då ta upp specifika ekosystem. Vi nämnde Whanganui på Nya Zeeland, men det har också berört skogar och berg där. Och det här är bara axplock och exempel, det finns många. Bangladesh har faktiskt erkänt rättigheter för alla sina floder. Colombia har erkänt rättigheter för specifika floder. Spanien förra året blev först i Europa med att ta upp ett specifikt ekosystem och erkänna dess rättigheter. Lagunen Mar Menor, saltvattenslagun. Globalt har det också kommit deklarationer, universella deklarationer som de kallas, inspirerade av naturens rättigheter. Deklarationer för havens rättigheter, flodernas, våtmarkernas rättigheter. Så det är en enormt stor rörelse som pågår. Tillämpningar ser vi allt mer av, och särskilt i Ecuador då, där det funnits som längst. Det första rättsfallet var av floden Vilcabamba som hotades av guldutvinning. Där flodens rättigheter försvarades och upprätthölls då. Och därmed beslagtogs utrustningen för guldutvinning. På Galapagos pågick det rovfiske av haj. Fiskare från
från Kina, där man där hajfenssoppa är attraktivt. Fenorna skärs ju av och så slänger man tillbaka hajen som går en kvalflug död till mötes. Men också där vann de som företrädde hajarna. Hajarna vann. Ja, och utrustning och besättning. Man tog hand om utrustningen, förstörde den och ansvarade för besättningen, fängslades. Och det var ett fall som gällde olaglig gruvdrift 2015, samma framgång där. Och ett stort skogsområde, Los Cedros 2022. Och här finns också då forskning, mer och mer forskning som visar bland annat i Ecuador hur man har börjat med små fall som skapar prejudikat. Och sedan tar man sig an större utmaningar. Det har varit en väldigt framgångsrik strategi. Så, vi pratar om deklarationen om moder jords rättigheter. Mm. Och kommer tillbaka dit. Och då kommer vi tillbaka till Sverige. Och då 2018 ställde sig Sametinget, det svenska Sametinget, som första demokratiskt valda organ sig bakom moder jords rättigheter. I Europa. Och det här är en bild på när det här hände. Det här är Marie Persson-Njaita, Stefan Mikkelsson och Mona Persson. Och jag ska läsa upp Maries tal i Sametinget när det här antogs. Det antogs enhälligt, tror jag. Mm. Och många partier i Sametinget skrev på motionen. Jag och Mona Persson har skrivit motionen för våra barn, kommande generationer och deras möjligheter att leva ett gott liv även i framtiden. Motionen ifrågasätter den kortsiktighet som allt för ofta prioriteras i statlig politik och myndigheters beslut som påverkar våra dagliga liv. Den ifrågasätter också synsättet där bolags potentiella vinster och exploateringar ständigt får väga tyngre än långsiktiga perspektiv, långsiktigt hållbara livsföringar, livsmiljöer, urfolksrättigheter och fungerande ekosystem. Den ifrågasätter synsättet där människan hela tiden ställer sig över naturen. Naturens rättigheter handlar om att det behövs ett paradigmskifte till det synsätt där människan ser sig som en del av naturen. Det vill säga ett mer urfolksmässigt sätt att förhålla sig till naturen, som handlar om att vi tillhör våra marker, våra vatten och våra landskap. Att vi strävar efter att leva i balans och harmoni med årstidernas växlingar och ekosystemen där vår kultur finns, växer, lever och existerar. Vår djupa koppling till mark och vatten är något som förenar oss med urfolk världen över. Tar man bort markerna, tar man också bort oss. Mm. Och det här visar verkligen hur rättigheterna hänger samman. Mänskliga rättigheter, urfolkens rättigheter, naturens rättigheter, de stärker varandra på olika sätt. Och det inkluderar mänskliga rättigheter. Ja, precis. Mm. Naturens rättigheter blir som ett ramverk för hela jordens ekosystem och alla arter som ingår. Ja, så det här har ju inte hänt av sig självt, som vi nämnde i början. Det är en stor och bred rörelse över världen idag. Många globala organisationer är med i nätverk som Global Alliance for the Rights of Nature, GARN. Och sprider den här kunskapen från land till land, skapar opinion, till exempel genom tribunaler. Låtsasrättegångar kan man kalla det, men man har experter som man använder sig av, tar upp specifika fall världen över och tittar på, skulle den här livsmiljöförstörelsen, skulle den här förstörelsen av ett ekosystem i den här delen av
världen. Vättern har varit ett exempel som varit uppe i en tribunal. Om naturens rättigheter var verklighet, skulle då de ansvariga för förstörelsen av det här ekosystemet fällas? Och det här görs ju med jurister. Ja. Och det är väldigt effektivt sätt. Sakkunnigt folk. Och där olika personer får företräda då, de olika parterna. Men det är ett väldigt effektivt sätt att sprida opinion. Motsvarande när det gäller ekocidlagstiftning, Stop Ecocide International, har länge samlat namnunderskrifter för att få in ekocidlag i Romstadgan, som sagt, med mera. Juristorganisationer är viktiga för att formulera de här skrivelserna. Urfolken, som sagt. Men det finns också en hel del som händer på mellanstatlig, överstatlig nivå. I FN finns initiativet Harmony with Nature, som jag också delaktig i. Samlar många sakkunniga inom en mängd områden som på samma sätt utforskar hur skulle vårt område, till exempel utbildning som jag är delaktig i, hur skulle det påverkas om naturen i sin helhet hade rättigheter? FN har också instiftat Moder Jords dag i samma anda, 22 april. Det pågår arbete, 200 stater är delaktiga i, där man tar fram ramverk för biologisk mångfald. Även där erkänns naturens rättigheter. Och som sagt, ekocidlagstiftning i Romstadgan. Många stater driver på för det. I Sverige har ju rörelsen då funnits, som jag sa, sedan runt 2008. Från början lite mindre organisationer som byggde nätverk. Många konferenser anordnades, internationella konferenser. Vi har också kurser då på många håll, folkhögskolor, högskolan i Jönköping. Informationsspridning är viktigt. Det har mer och mer kommit upp i media och även blivit debatt i media. Nått ända till Dagens Nyheters ledarsida till exempel, på intressanta sätt. Större aktörer kliver också in. Jag nämnde Svenska kyrkan som åtagit sig att studera naturens rättigheter utifrån initiativ från den samiska världen. Och även här i Sverige då finns breda nätverk med jurister, politiker, riksdagsledamöter som skrivit motioner och forskare. Även arbetarrörelsen. Ja, arbetarrörelsen är en viktig stor aktör som ställt sig bakom ekocidlagstiftning. Så det är spännande vad som händer. Och då har vi den stora nyheten. Sen den 17 november så gick det igenom då att EU ställde sig bakom att kriminalisera livsmiljöförstörelse. Miljöbrott, som man kallar det, går att likställa med ekocid. Och det här är ju fantastiskt. Vi får ju ofta en del tråkiga nyheter på miljöfronten från EU, men här kommer någonting helt annat som lite ljus i mörkret kanske. Mm. Men det här ser vi ha en extrem potential hävstångseffekt. Men mer om vad innebär det, för alltså att det kommer in i lagar och förordningar, det är ett viktigt steg, men det är ändå bara milstolpar. Det viktiga är ju lärandet, vad vi kan lära när vi arbetar med de här frågorna. Hur vi kan implementera tänkandet i förhållande till ekosystemen. Vi tar upp lite om det. Precis, jag tror jag knappar upp hela den här bilden, ja, faktiskt. Mm. För vi tänker så här att det är ju ett kulturellt skifte. Och på något sätt så behöver ju kultur och lagstiftning, tänket i kollektivet och lagstiftningen matchar varandra. Här har vi på ena sidan så är det någon vill säkert kalla det där för skog, men det är väldigt, de står i vakt. Det är en trädplantering utanför Sveg uppe i Härjedalen. Inte jättelångt ifrån där jag är uppvuxen. Vi har industrijordbruket, eller skogsbruket, verkligen där. Den nedre bilden är en bild som vi har köpt, som vi har i boken. Och när vi köpte den så sa de så här, så står det så här: när ni visar bilden så måste ni berätta att
Det här är sojaplantage i Brasilien. Och jag tror att man är nöjd. Alltså man vill berätta det för man tycker att det är bra. Och det är ju en otrolig sojaöken och en extrem enfald. På den andra sidan så har vi en bild som vi tog upp i en kollegas skog, Torsten Laxviks skog uppe i Edsele, Ångermanland. Han har kossorna i sin skog. Där är det liv på många sätt och väldigt mycket mångfald. Den nedre bilden är mitt yngsta barnbarn för 5 år sedan. Han var 4 år och plockade potatis och han vet var maten kommer ifrån. Han är uppvuxen i jägarkultur. Han är med vid slakt. Han vet till stor del var all mat kommer ifrån. Mjölken hämtar de hos bonden och så. Och det är liksom någonstans den här resan som vi behöver. Det här kulturella skiftet. Även om vi inte vet exakt var maten kommer ifrån. Man kanske inte alla gånger vet namnet på kossan. Men vi försöker att prata mycket relationsmat. Det går inte mellan vad vi stoppar i munnen. Utan hur det är producerat. Mellan industrimat och relationsmat. Kan vi korta vägarna? Och det ingår liksom också i den här jordbaserade världsbilden. Att ha någon form av koppling till närområdet i det vi gör. Och förstå att vi är del av de här systemen. Mm. Oavsett vilka matpreferenser vi har så kan vi hitta en gemensam grund i att försöka bygga matproduktion med närmare relationer till ekosystemen där vi samverkar med naturen istället för att försöka kontrollera den och kanske till och med motarbeta den så att säga. Jag vill slå ett slag för gråärtan istället för sojabönan kanske om den ska produceras i Brasilien. Gråärtan kan vi odla ända upp i Norrbotten i Sverige. Mm. Så det här är lite tillämpning som kommer som en följd av det tänkande som finns bakom naturens rättigheter, att behandla ekosystemet som subjekt att samverka med, inte objekt att dominera så att säga, eller att gå från en mekanistisk världsbild till en holistisk världsbild. Vi behöver nya berättelser. Naturens rättigheter är en ny berättelse, vi kan kalla en ny kulturell berättelse då. Och det här med kultur, jag ska också säga att genomföra den här förändringen som naturens rättigheter representerar, det vilar på åtminstone 3 ben. 1 ben är juridiska lagen och praktiken, men det kan inte åstadkommas utan den sociala rörelsen som gör det möjligt. Och rörelsen behöver det kulturella skiftet, förändringen av tänkandet, lärprocesserna där. Och här kommer vi in på just kulturella berättelser. Och att vi kan se det så att det samhälle vi har idag har styrts av föråldrade tankesätt och kulturella berättelser som har speglats i systemfel. Berättelser och tankesätt, det är osynligt men de får väldigt synliga resultat, effekter så att säga. Och så den berättelse, en industrimodern berättelse som format mycket av dagens samhälle kan illustreras så här. Väldigt hierarkisk bild. Människan i toppen och inte vilken människa som helst utan mannen. Inte vilken man som helst utan ofta den vita medelålders, heterosexuella och så vidare. Så att det finns ju ett tänkande här som handlar om att inte bara dominera resten av naturen utan också andra människor och grupper. Och det är en del av kvinnoförtrycket till exempel och överhuvudtaget av utsatta grupper. Och vi kallar också den här berättelsen för det industrimoderna paradigmet. Den ser på världen som en maskin. Naturen är objekt. Sen försöker man då lösa problemen som har uppstått i spåren av det här tänkandet.
med det som kallas för grön tillväxt. Och tyvärr visar sig det ofta grundas i samma hierarkiska tänkande där människan står överst. Det är bara att den här pyramiden blir grön istället. Och därför så hjälper inte det till att skifta och vända utvecklingen. Vi måste komma åt till bakomliggande tänket, och det är det som naturens rättigheter kan vara ett verktyg för. Om vi inte gör det så ser vi effekterna. Ekosystem och lokala bygder fortsätter att utarmas. Vi står inför en potentiell matkris på grund av en dysfunktionell matindustri globalt. Men det är också mänskliga sår, brist på mening, orättvisor på olika sätt. Och vi har inte sett någon vändning på minst 30 år. Eftersom vi kanske fokuserat på fel saker till stor del. Men det finns ju en hoppfull vändning i detta då. Den berättelse som vi kan vara delaktiga i att sprida. Både i ord men också i olika former och i våra handlingar. Naturens rättigheter. Och man kan se det som att naturens rättigheter som deklaration hjälper oss att hitta en roll på planeten där vi som är mer livgivande i förhållande till de övriga ekosystemen. Där vi blir en del i den här gemenskapen av subjekt. Och så där skulle man kunna illustrera den berättelsen då. Lite mer cirkulärt kanske. Ja, så ser det ut. Och vi går vidare på det här stora lärandet som pågår och som behövs idag. Hur lär vi oss skapa fred med jorden? Vi står ju i enorma spänningsfält. Peter Senge har, som är en författare, arbetar mycket mot näringslivet, har illustrerat de här spänningsfälten som att de rör sig mellan rådande verklighet och den vision det vi försöker uppnå. Spänningsfält kan vara bra. Spänningar är allt lärandes moder, brukar vi säga då, som pedagoger. Det gäller att vi kan klara av tillsammans att stå i dem på konstruktiva och kreativa sätt. Vi behöver både ta till oss verkligheten, de fakta som finns, perspektiv, men också vad de väcker känslomässigt på olika sätt i oss för att då kunna åstadkomma hållbara förändringar. Och vi har den här visionen som kan gestaltas genom naturens rättigheter och ekosystemlagstiftning. Och det är också modet att faktiskt våga längta och drömma efter de här tankarna och vad de står för, det grundläggande synsätt och de värderingar som de står för, de här idéerna. Och förhoppningsvis kan vi på det här sättet stödja varandra i att komma vidare. Och många av er som är engagerade i Naturskyddsföreningen, vi är också medlemmar, det finns ju naturliga sammanhang som kan vara väldigt viktiga för en sådan resa. Ja, vad kan vi göra? Det är ju en extremt viktig fråga. Alla hittar sina svar på det här. Vi tänker lokala grupper är ju viktiga. Ni arbetar på många nivåer, eller vi, Naturskyddsföreningen. Där man också kan lära tillsammans. Alltså förstå att det är gemensam lärprocess. Ingen kan ha alla svar. Vi prövar oss fram och skapar opinion. Orden är viktiga, formerna, en sång. Alltså de kreativa uttrycken behövs ju här också. Kulturen är extremt viktig. De kulturella handlingarna. Och många andra. Inte minst när det gäller lokala skogar och skyddet av dem. Samla lokalsamhällen, olika aktörer i lokalsamhällen. Diskutera lokala ekosystem och vår relation till det. Vi kan också kalla det ekopedagogiska omställningslarm. Och då är ju en spännande fråga, hur kan detta göras genom Naturskyddsföreningen? Så det är väl nästa fundering vi gärna vill bjuda in till här. Ja, precis. Och det blir ju en frågestund sen. Vi håller på några minuter till. Men vi tänker bara ta med frågan, vad kan vi göra? Och vi har ett litet förslag. Vad händer om man, nu ska vi se om jag kan det här igen. Om man skulle sätta upp en skylt på sin tomt eller på sin dörr eller
på fikarummet på arbetsplatsen, i styrelsens samtalsrum. Hur skulle vi fatta beslut om naturens rättigheter råder? Vad skulle det innebära? Mm. Och det här dök upp när vi gjorde ett samarbete med några förskolor uppe i Östersund. Så sa de, men oj, vi kan ju sätta upp en skylt på grinden in till dagis eller till förskolegården. Då når vi alla föräldrar. Och det är ju inte för att vi vet hur det här ser ut. För det är ganska utmanande. Vad innebär det? För vi behöver liksom förstå att vi står i båda paradigmen. Jag går också och handlar industrimat och jag kör min bil och jag är oljedopad som många andra i min konsumtion. Men sätt upp skylten i den skog du älskar nära dig. Vilka konsekvenser får vi? Vi skulle säga att hela skogsfrågan kanske skulle få helt nya utgångspunkter om vi börjar arbeta, koppla ihop det med naturens rättigheter. Helt nya förutsättningar för det som vi vill ska hända. Vad kan vi göra var en fråga, men vilka kan vi vara? Vad kan vi vara som hävstänger? Idéerna är bra, men det är vi som kan vara berättarna. Det är vi som kan vara bärarna av idéerna och de här berättelserna som naturens rättigheter och ekocidlagstiftning står för. Fjärilseffekten kanske ni har hört om, kommer från väderforskning. Och då har det liknats vid alltså vädersystem och hur små händelser kan få stora effekter har liknats vid. En liten fjäril som fladdrar med sina vingar i ett hörn av systemet som orsakar en storm i det andra hörnet. Vi har annan berättelse, liknelse från fjärilsvärlden i magoceller. Det handlar om när en larv ska bli en fjäril. Ungefär vid den tidpunkt när larven håller på att föräta sig själv och sin omgivning så uppstår de här i magocellerna. Nya celler som bär på programmet till fjärilen. De uppfattas som hot från de gamla larvcellerna och attackeras till en början. Men de kommer tillbaks, hittar varandra, bildar kluster och strängar. Och långt innan de är i majoritet så tar de över programmet för hela organismen. Och det är då larven blir en fjäril. Så vi tänker att alla här kanske kan se sig som små imagoceller som kan bära de här berättelserna och vara delaktig i förändringen. Mm. Så går vi in i fågelvärlden. Det här är en starflock får man väl säga. Väldigt stor. För vi säger vi behöver, det är ju verkligen en mångfaldsrörelse. Vi behöver verkligen våga kliva in i det här. Och det är ett tillsammanslärande. Ingen har de slutgiltiga svaren. Och det handlar om att också bilda grupper, tror vi. Och de här, man kan ju förundras över stararna. Hur går det till? Men det har visat sig att varje stare kommunicerar med 5-6 starar i sin närmaste omgivning. Och när alla gör det så blir de som en enda stor organism som rör sig. Och då kan man alltså få till storskaliga förändringar på mycket kort tid. Mm. Sen har vi gässen här som jobbar med växelvis ledarskap. Och det är också viktigt att komma ihåg att vi turas om och dra så att vi inte bränner ut oss. Att inte någon ska vara eldsjäl och de andra ska hänga med. Utan att vi hjälps åt framåt i utforskandet. Och vill du fördjupa dig i de här frågorna så har vi en ettårig kurs på Karlskoga folkhögskola. Ekopedagogik, att skapa fred med jorden. Ekopedagogik kallar vi också en rättighets... Pedagogik handlar inte bara om alla människors rättigheter utan om allt levandes rättigheter. Jag tänker också här bara säga kort att ekopedagogik är en ingång. Ekofilosofi finns som ingång. Ekopsykologi går också i folkhögskoleform.
Och ekoteologi finns också ett nätverk som I jobbar kyrkan. med inom kyrkan. Och det finns även på Färnebo folkhögskola så finns naturens rättigheter som en kurs som Carmen Blanco-Valer driver. Mm. Ja, det var det vi ville dela med oss av. Vill ni nå så kan ni, så är det infot med skaparna. Facebook finns gruppen Ekopedagogiska föreningen bland annat. Naturens rättigheter hittar ni där också. End Ecocide Sweden. Så tack för det, och vi kanske ska gå över till lite frågor och chatt och vad som har väckts hos alla som är med här. Ja, då är det så här att jag har inte skrivit så mycket. Jag tror att folk har lyssnat. Det här är saker som man måste bearbeta många varv i huvudet. Men jag uppmanar nu, ni som har frågor, tankar, så skriv i chatten. Chatten hittar ni ju längst ner. Då kommer den synas för alla. Ja, nu kommer de igång. Och jag ska också säga det att även om inte allt som står i chatten nu kommer vi hinna prata om, så kommer vi spara chatten så att vi kommer ta ut viktiga funderingar ur den som vi presenterar när vi skickar ut materialet. Så våga tänka. Då ska vi se. Ja, jag börjar uppifrån då. Anneli skriver så här. När efterfrågade jag individen lärande för hållbarhet? När på samhällsnivå, strukturell nivå, efterfrågades lärande för hållbarhet? Och när på systemnivå efterfrågas lärande? Och så vidare. Får jag säga, det var en fråga innan såg jag också. Inte vatten viktigt för rikets säkerhet? Ja. Det vill bara säga ett rungande ja till det. Men det är märkligt att det inte speglas i politiken. Mm. Verkligen. Ja, det där är en spännande fråga. När efterfrågas lärande? Alltså det är ju när vi möter de här spänningsfälten och vågar möta dem och står inför det faktum att den väg vi har varit inne på inte visar sig hållbar och att vi behöver hitta alternativ. Det krävs ju en del mod för att faktiskt ens våga se det och erkänna det. Mm. Och då behöver man ju vara en grupp, tänker vi. Ofta. Det är svårt som individ att komma dit. Så det första som individ är kanske då, finn din grupp som du kan bolla de här frågorna med och aktivera dig tillsammans med. Samhällsnivå. Alltså det samhälle är ju komplext och ska vara det. Inte minst en demokrati och många motsatta intressen, och vi har ju tyvärr även ekonomiska intressen som försök styra diskursen, oljebolagen till exempel. Men här är ju medias roll viktig, tänker jag. Att vi får korrekt information genom media. Så att vi får en någorlunda gemensam förståelse för utmaningarna. Tillräckligt många i alla fall. Det är väl det, en kritisk massa. Och jag tänker också att hållbarhet är ju ett otroligt urvattnat ord idag. Alltså det används ju överallt. Det finns ju inte en verksamhet som inte är hållbar. Premie är också hållbar. Oljebolagen är hållbara. Alltså alla är ju hållbara. Man slänger sig och urvattnar begrepp. Och man är gröna också. Så det är liksom, men vad ligger bakom? Mm. Här gäller det ju att återta begreppen också. Ja. Och när vi pratar omställning till exempel så kan vi ha en kritisk hållning till det som kallas för grön omställning idag. Mm. Och kanske det inte heller räcker med den gräsrotsdrivna omställningen, kan vara viktig. Men vi vill då föra in begreppet rättighetsdriven eller rättighetsbaserad omställning. Då börjar vi komma in på spännande domäner som närmar sig lagstiftning och annat. Mm. Och då är vi inne på systemnivå också. Och det är ju i Sverige till exempel är det ju många jurister som engagerar sig i de här nätverken. Och då börjar det så sakteliga komma in på systemnivå. Jag tänker också här kommer, hur kan vi få in detta tänket i skolans läroplan? Ja, det är ju superviktigt, tänker jag. Nu är vi inne på våra tredje år
med ekopedagogik, och vi har ju en hel del pedagoger som går den kursen eller utbildningen. Och det behövs ju omtänk. Så den skulle vara, kan någon ta den bollen? Är det ingen som jobbar på Skolverket? Men att man kan göra mycket som enskilda lärare också, absolut, driva frågorna. Mm. Det tror jag är viktigt att poängtera, och vi har sett många exempel. Men vi har gjort det, till exempel också utbildningsmaterial tillsammans med världskulturmuseerna, ja, som fortfarande ligger uppe. Humannatureskola.se heter det. Så det kan man ta del av, och som i alla processer och förändringar så behövs vi alla för att driva på så att det kan genomföras på nationell nivå till slut. Mm. Det är viktigt. Men om man då håller sig där till barnen i alla fall. De små barnen är ju väldigt tydliga i det här hur viktigt det är med rättvisa. Eller hur? Ja, yes, precis. De är ju ännu inte förstörda. Så för dem är detta viktigt. Ja, ja, ja. Ja. Spännande. Och jag tänker så här också att du pratade lite grann här om det här spänningsfältet som blir mellan vision och verklighet. Vi har alla våra, inte bara barn, även vuxna med bokstavskombinationer som har väldigt svårt att förhålla sig till när man pratar om en sak men gör någonting annat. Precis. Ja. Jag tror att det här är ju ett problem, precis som du säger, det här med greenwashing. Liksom, hela tiden, vi säger en sak men gör någonting annat. Och mm. till slut så litar vi inte på varandra. Och det är ju ett stort problem. Ja. Precis. Jag tänkte, nu gör vi ett hopp här nu då. Mm. Nu var det Isabel, hon skriver så här: jag tycker att det är så väldigt underligt att samebyarna och otroligt nog nu även EU lyfter vikten av naturens rättigheter, alla arters betydelse och vikten av sunda ekosystem, samtidigt som det exkluderar arten varg från sitt tänk, sina motioner, beslut och livsmiljö. Hur motiverar det detta undantag från sitt hållbarhetstänk? Det här visar ju, det här speglar ju komplexiteten, va? Mm. I frågorna och behovet av väldigt djup dialog och väldigt djupt lyssnande till varandra, inte minst i den dialogen. Mm. Så dialog är inte bara utbyte av argument, utan det är ju verkligen att kunna lyssna till varandra för att hitta fram till en större och djupare gemensam förståelse. Och det här är ju, jag är ju uppvuxen i Sápmi, jag är inte same, men det här är ju en het fråga. Alltid, alltid, alltid. Och det här är ju skydd av, jag tänker vi satt för ett år sedan i ett webbinar med en same ur en sameby nära där jag är uppvuxen. Och han säger i mitt jobb ingår rovdjursjakt för att skydda renarna. Och då är det ju den konflikten. Så att det här är ju, det är otroligt heta frågor, brännande frågor, jobbiga frågor. Men vi behöver vara där och lyssna på varandra. Jag har inget svar. Men vi kan se på sammanhangen som det här pågår i. Mm. Ett sammanhang är krympande ekosystem. Mm. Som gör att till exempel vargen tvingas närmare människan. Mm. Där de här krockarna blir oundvikliga och svåra att hantera ibland. Så att säga. Och då beror det ju inte på den ena eller andra parten. Det beror på ett större system, systemfel. Grundat i det här tänket att vi kan göra vad vi vill med naturen, med skogarna och så vidare. Så det är viktigt att se att det är att hitta en gemensam grund där. Och också beslut som tvingas på samerna från statens sida, från det kolonialistiska statens sida skulle jag säga. Där samerna, vissa har kallat samer, och det är de som har renar, och då har de varit tvungna att, det har blivit så att ett ganska liten procent av samerna har behövt hantera väldigt många djur. Och då blir det också svårt att skydda dem från olika sorts rovdjur. Mm. Otroligt frustrerande. Men det är inte så de har arbetat traditionellt.
De har ju haft mindre flockar liksom. De har samarbetat med björnhonor för att kunna veta när vargen närmar sig och så vidare. Tidigare. Ja. Så att man måste se sammanhangen och systemfelen och det kolonialistiska tänkande som leder till de här krockarna. Istället för att det blir grupp mot grupp. Mm. Då kan vi hitta dialog. Och det är både varg och lo och järv. Järven är också ett rovdjur. Problematiken i samen är ju kanske känns avlägset för oss här i söder, men är väldigt påtaglig i norr. Då hoppar jag till Bengts. Det var ingen fråga. Han hade jobbat med byggnation av solcellsanläggning. Vid miljöutbildningen av turkiska arbetare så använde jag en groda som symbol för att det ska förstå vikten att skydda tikarna i området. Kanske små bidrag som det ändå kan påverka människor att bidra till förståelse för naturens rättigheter. Och då säger vi hej Bengt. Bengt har hängt med oss i ett år. Ekopedagogik. Ja. Men vad du pekar på här Bengt också, det är ju en djupare förståelse för hur vi behöver lära kring naturens rättigheter. Det är inte bara som sagt den mentala förståelsen kring utmaningar och möjligheter, men också viktigt. Men bilderna till exempel, vi lär med så många sinnen. Vi behöver lära med alla sinnen och alla våra känslor, hela oss. Och då, återigen som vi har sagt, då kan vi åstadkomma mer hållbara förändringar. Ja, ett litet bidrag, men kanske något som ändå kan ge en effekt både i Sverige och Turkiet. Ja. Precis. Bra. Tack. Vi går vidare. Ja, Ola har skrivit. Det finns en rörelse som startar ambassader för olika arter eller biotoper. Till exempel har Kenneth Ölund i Borås öppnat Ornseglarnas ambassad och för deras talan. Det är underbart. Ja, men det är ju väldigt bra. Och det är ju ett sätt att vara bärare av de här berättelserna, så att säga. Ambassadörskap, bra ord. Ambassadörer för naturens rättigheter, för skogens rättigheter. Mm. För Umeälvens rättigheter. Fornseglarnas rättigheter. Mm. Vi har arbetat en del med civilsamhället i Umeå och kring de här frågorna också. Mm. Ja, Ola han fortsätter så här. Så hur kan vi nå fram till en mer realistisk förståelse av vår plats i naturen som helhet? När man betraktar sina egna händer eller fötter upplever man att som självklart att det hör ihop med en själv, med den egna organismen. På samma sätt när vi blickar ut över det vi hittills har kallat naturen eller miljön och har sett som skilt från oss, har vi nu chansen att lära oss se allt samman som kroppsdelar av organismen. Vi och att det gör mot någon del av den vilket som helst gör vi mot oss. Så är det. För oavsett hur vi känner inför detta är vi som art för vår existens beroende av planeten som fungerande ekosystem. Yes. Man kan bara hålla med. Ja, och säga också att det är väldigt poetiskt beskrivet. Mm. Och kraften i de kreativa uttrycken vi har. Vissa uttrycker sig genom ord, andra genom musik, andra genom målning, dans. Mm. Men vi kan verkligen använda oss av de här gestaltningarna för att sprida den här typen av budskap. Jag tänker det är viktigt att komma ihåg, ingen kan göra allt men alla kan göra något. Mm. Ja, och då kommer ju Linneas fråga här. Hur kan jag, när jag vill medvetandegöra denna fråga på ett mycket kortfattat och enkelt sätt förklara människans samband med naturen? Mm. Jag tänker att så här enkelt är det att jag tänker att jag är natur. Jag är del av system var än jag är. Att jag sitter här och kan prata med er innebär att vi har tagit en massa jordmetaller ut ur moderjord för att göra datorer, för att
få till det här möjligt? Och kan jag förstå det? Alltså, kan jag med vördnad förstå processer och relationer i mitt dagliga liv? Det är inte bara så att ofta kan vi få svaret så här, ja, vart är naturen? Ja, den är där ute, jag måste gå ut i skogen eller till sjön eller så. Men vi är alltid del av system. Alltså det är det här systemskiftstänket. Det är ju väldigt få saker på den här planeten som inte är från den här planeten. Mm. Det är ur råvaror som är processade på ett eller annat sätt. Mm. Så det korta svaret här är, vi är natur. Man kan svara med en fråga, tänker jag också. Finns det någonting i den här kroppen eller i det här rummet som inte är natur? Mm. Eller mer poetiskt, det är det här som du, Ola, skrev i kommentaren innan. Alltså, oss fortsätt ställ frågan. Det är ju precis den här utforskningen vi tillsammans behöver göra. Pröva oss fram, va? Finns inget enkelt svar. Mm. Och så här skulle jag egentligen vilja säga då. Mycket bra fråga. Lev med den frågan. Och pröva dig fram. Och fråga folket du möter. Istället för att förklara. Vad tänker du? Och jag tror att du redan har en tanke, Linnea, om det också. Mm. Som skulle vara spännande att höra. Mm. Ja. Mm. Hanna, hon vill förtydliga. Jag tänkte inte på de minsta barnen. Utan kanske högstadiet, gymnasiet och högre utbildning. Vi måste ändra läroplanen. Yes. Mm. Yes. Absolut. Absolut. Alltså vi... ni som är liksom utbildare då, liksom, är det den vägen vi ska gå eller finns det någon annan bättre väg? Det är en väldigt viktig väg. Lärandet. Det finns hävstång i lärande överhuvudtaget. Skulle jag säga. Och det här är ju att förändra system, va? Skolsystemet. Den skola vi har idag. Alltså lärarna är ju hjältar, gör ju fantastiska jobb inom det ramverk som finns. Men skolsystemet är fortfarande sprunget ur det industrimoderna tänkandet och vad man ska producera i skolan. Liksom. Det är ju skapat för att utbilda för industrin. Vi har den stora industriklockan fortfarande på de flesta skolor tickande på väggen. Så att, och det är också en hävstång att börja se det där tänkandet som format dagens skola och börja prata och forma ett nytt tänkande kring det. Och återigen berättelserna, det finns en underliggande berättelse som format skolan och läroplanen. Börjar vi gå in på berättelserna då får vi hävstångseffekt. Det kan låta lite abstrakt och svårt i början men när vi börjar arbeta med det och se att vi alltid gestaltar berättelser, varje steg vi tar är en gestaltning av en berättelse på ett eller annat sätt, varje handling. Då kan vi också börja använda det här medvetet. Och som sagt, naturens rättigheter, för in det i skolan, det är som en trojansk häst. Kan leda till spännande konsekvenser. Mm. Så då törs vi inte göra så. Nej, nu ska vi ta en fråga från Peter. Många unga växer upp idag i en onaturlig konstgjord värld. Denna värld lockar mer än naturen. Naturen är mest bara besvärlig. Hur ser ni på detta? Hur ska vi marknadsföra naturen? Ja, det här med marknadsföring är ju spännande. Alltså, många av de mest kreativa människorna, de hamnar ju i marknadsföringsbranschen. Ganska frustrerande, men tänk om de bara skulle använda 5% av sin tid åt att sprida en annan berättelse. Men det gäller att förstå marknadsföringens kraft. Det finns pengar bakom det, men vi har också som lokala grupper inte minst förmåga att sprida andra berättelser återigen. Så att, oj vad det behövs i varje samtal. Med unga som går med näsan i sina mobiler. Alltså. Men vi är ju i kontakt med många unga som kanske ser ut som de går med näsan i mobilerna. Men sen skickar de oss sånger som de lyssnar på som är så starka. Som just står för sånt här tänkande. Mm. Och ta fasta på det då. Ta fasta på när det kommer frön till förändring. Och att föra in nya samtal, nya tankar. Och jag blir ju jättesugen, vad tänker du Peter? Också att ställa frågan tillbaka. Men jag tänker också att Naturskyddsföreningen gör ju mycket arbete för unga.
vet jag ju, det finns ju material och så. Jag tänker också, nu tappar jag. Ja, kan jag säga det? Börja på F. Mm. Ja. Du kanske kommer tillbaka, men jag kan säga så länge att vi får också tänka när vi ändrar system att vi arbetar på flera nivåer. Mm. Vi kan vara delaktiga på flera nivåer. De små lokala grupperna, men också det nationella samtalet. Och sen, ja, hur kan vi som förening, som naturskyddsförening också påverka på olika sätt? Vi har ju också kollegor som arbetar i naturskyddsföreningen som driver de här frågorna. Så att det är viktigt att se de olika nivåerna som vi kan vara delaktiga på. Sen tänker jag så här, ut i skogen och tänd en eld. Alltså eld funkar alltid. Det är otroligt. Alla tycker det är spännande med eld. Jag har aldrig varit med om ett barn som inte har velat vara med när man gör upp en eld. Mm. Och bra fika. Fikapedagogik brukar vi prata. Fika och eld är bra marknadsföring. Mm. Ut i skogen med er. Peter hade ju en följdfråga där. Har ni tagit fram eller hittat någon bra bild som beskriver människans beroende av ekosystemet? Oj. Vet inte. Det är, så, det är väldigt mycket. Vi kan ju visa boken Naturens rättigheter som vi då har skrivit. För 4,5 år sedan kom den ut. Den är väldigt rik på bilder. Mm. Just för att vi också ska aktivera andra sinnen än bara hjärnaktivitet, tänker jag. Här till exempel har vi en bild från en fjällvandring. Jag vet inte om vi ser den. Det är faktiskt barn som är två av mina barnbarn som är ute och fjällvandrar. Det var ett stenröse där. Jag tänker stenar, vatten och eld. Det är tips om man inte får ut och ungar på andra sätt. Och bilder som visar på samarbete. Hur kan de se ut? Och jag tänker när vi får de här frågorna så kan jag bjuda in alla som är med här att se. Ja, men den här frågan kan jag också svara på. Mm. Så att vi kan fortsätta samtalen. Nu ser jag en hand därifrån dig, Peter. Härligt. Ja, jag ville bara bemöta och jag själv utbilda mig till natursnogsledare, men det känns ju som att det blir för långsamt. Vi behöver engagera skolungdomarna mer och i deras kanaler så kan vi få influencers att gå ut i skogen istället. Och, ja, vi hade ju ett tag som det var man skulle ut och krama ett träd och man ska förstå, men det behövs ju ledare då för att de ska förstå vad är det de ska göra ute i skogen och hur ska de känna och bara vara det är en främmande plats för dem. Liksom. Ja, ja. Det finns inga etiketter för hur man ska göra, det finns inga bruksanvisningar. Ja. Men sen tänker jag annars på långsiktigheten där, att man ska se sig en del av naturen. Det vi tappar idag med vårt höga tempo, vi vet inte ens var vi kommer ifrån, vilka förfäder vi hade. Jag menar, andra samhällen som Kina där, och andra, som, där man pratar väldigt mycket om var man kommer ifrån, kanske, och familjen och släktingarna och den kontinuiteten. Mm. Vi har väldigt korta, vi har flyttat ifrån våra föräldrar och sen så lever vi själva och så byter vi kontakten, tappar kontakten. Så den här kontinuiteten, dels var vi är och kommer ifrån, men också så att säga kopplingen till naturen. Vi måste tillbaka till den. Allt det här tar vi också upp i ekopedagogik. Mm. Sammanhangets betydelse och att jaget formas av viet, så att säga. Förståelsen för det. Så att det är långa lärprocesser som behövs. Och det jag hör du säger, anknytning. Anknytning till plats, anknytning till systemen, anknytning även relationellt. Mänskligt relationellt. Mm. Och det hänger ihop. Alltså lever vi i en kultur där vi tappar anknytning så tappar vi det, tror jag, till alla. Mm. Ja, då får vi vårt värde genom varumärket. Det är det vårt värde kommer ifrån. Ja, precis. Det är någon annan. Ja. Nej, men det är bra. Lyft frågorna, vad är verkligt värde till exempel? Mm.
Får jag bara titta, Victoria har här skrivit, vill utgöra ett exempel i det egna relaterande till naturen, skapa en plats där vi bjuder in frågan hur vi kan leva i samklang med naturen. Det är ju perfekt sammanhang att bygga platser. Det är genom lokala platser som vi kan förstå helheten, tänker jag. Ola Frejd och skogsindustrin ligger före med ett utbildning. Ja, precis. Ja, det där. Ja. Vi måste veta att det är starka, mycket pengar i de där berättelserna. Mm. Men vi kan också lära oss sprida berättelser. Linnea igen, tack för svar. Håller med, fin vinkel. Ja, tack Linnea. Bengt som var med på ekopedagogiska utbildningen skrev novellsagan Freja och Odins kamp för naturens överlevnad. Den kan man hitta, ja, hos dig. Och det här kommer ju sparas, den här chatten, vad vi förstår. Så det är också ett sätt. Du skrev en saga, Bengt, och din fru illustrerade den, fantastiskt fin. Jessica Sundebo, konst och kultur blir viktigt för vår föreställningsförmåga. Absolut, det kan vi inte trycka nog på. Otroligt viktigt. Och att vi kan lära oss av konstnärer att hitta kreativiteten i oss själva också. Här är ett konstprojekt som syftar till att komma närmare andra arter. Och så är det en länk där, fint. Naturskyddsföreningen givetvis har ju skolmaterial också. Ja. Ja, men det är fint. Bra och bra inspirativt. Och jag tänker just mångfald av aktivitet i stort och smått. Fantastiskt fina samtal och tankar. Och fint att få vara del av det här. Jag tror vi får lämna över nu Anders och Elin till er så vi hinner sluta i tid. Ja. Och fortsätter tänker vi på något sätt. Ja, tack så mycket Ingrid och Nicolas för att ni höll denna intressanta föreläsning.